Nu ska vi göra en challenge typ. Jag kommer visa dem en bild på en kändis och så ska de gissa vem det är. Är ni beredda? Mm. Jag kommer försöka ta liksom så att båda kan svara. Kanske inte så. Samir. Är det en efternamn? Ja. Nej. Alltså, måste vi säga efternamn? Nej, men det är bra. Ska man, men vem sa först då? Ska ni båda poäng få poäng? Nej, jag sa först. Okej. Pierre Five, eller Felix Armin Dolph Kjellberg. Okej, Lukas fick rätt. Du sa att du kunde den, mamma. Men jag behöver inte vara snabb. Hallå, mamma. Elvis Presley. Ja. Den där. Det är PewDiePie för ett antal år sedan. Okej, nästa. Barbara. Åh. Oh. Vänta, vänta. Han har väl ett program där du talar om det. Ja. Bagge. Jag vet. Anders Bagge. Ja, det. DiCaprio. Robin. David Elenius. Ja. Den här är okej att säga en karaktär som han har varit. Edward. Harry Potter. Ja. Så ser du inte att det är Harry Potter? Jo, jag såg den. Jag tycker jag ska inte göra. Bra. Nästa. Robert Gustafsson. Kungen. Han den 16 tog ut Bernadott. Robert Arsberg. Jag kan ingen annan. Nej, nu får du ta den här. Ja, ja. Snälla. Jag måste ta den här för jag älskar han. Han Solo. Vet du vad han heter? Harrison Ford. Harrison Ford, bra! Jag hade sagt Indiana Jones. Men... Det här är lite svårt att se. Som är i Mamma Mia. Nej, det där är Maria Montazami. Mm. Va? Vem är det här? Mr. Bean. Måns Zelmerlöw. Ja. Han såg ful ute. Vem är det här? Där är Keo, fast hon heter Kristina. Vem är det här? Ace. Bra. Vem är det här? Hon som är Anaconda. Ja, jag tror hon. Vet du vad hon heter, mamma? Ingen. Ja, jag kan. Konstiga jobb. Lina! Bra! Vem är det här? Ingen. Kate Perry. Ja. Ser du inte det? Vem är det här? Justin Bieber. Ja, vem är det här? Vad heter hon? Almenös. Almenö. Jessica. Nej. Mm. Jag tror hon heter det, va? Jessica Almenö. Ah, ja, du hade tittat på Let's Dance med mig i fredag så hade du kanske hittat den. Vem är det här? Det är ju Kate. Molly Sandén. Kat. Är det Molly Sandén? Vem är Molly Sandén? Vet du inte vem Molly Sandén är? Nej! Vet ni vem det här är? Nej. Vem var det? Thomas Sekelius. Va? Han sa ny youtuber. Lukas, nu kanske du vet inte. Victor. Mm. Vem är det här? Var beredda. Zlatan. Bra. Ibrahimovic. Yes. Du är snabbare än du vet än vad jag är. Jag vet. Mamma, du är ju seg. Vem är det här? Clara Henry. Bra. Vem är det här? Miss Lisabelle. Vad heter hon då? Isabella. Nästan. Eller, Lisa heter hon, men du får rätta. Lisa Jonsson heter hon. Ja, det vore bättre om hon visste Lisa där. Are you ready? Yes. No. Yes. Här är det sista. Michael Jackson. Nu var snabba lite. Nu var lite snabba. Hejdå. Hejdå. Hejdå.